Hej Mikis. Hej. Vad är det? Nu händer det. Nu har de satt igång. Gud, man bara står, alltså nu efter hela den här resan, då när man står här och ser dem, man bara, pengar rullar. Ja, jag vet. Det är alltid det där en byggstart. Ja. Att det bara, nu, okej, nu smäller det till. Just så här förberedelse typ när de mäter. Man bara, du behöver mäta så mycket, men kör bara. Ja. Snabba på. Nu kommer det hända väldigt mycket. Ja. Vi kommer få en fin leverans av allt material. Och så, jag skulle ändå vilja prata mer om Andreas. Ja, ja. Alltså att lyssnarna får höra det här. Från Andreas, det är bättre vi tar det med Andreas. Men vem är Andreas? Andreas är han som kommer hjälpa oss att bygga det här. Ja, och han är ju, för övrigt, vilket är ganska kul, pappa till en av Livias kompisar. Precis. Så det är så vi har träffat honom. Exakt, och han kör någonting helt genialiskt. Ja. Och så här i efterhand, vi skulle ha byggt någon. Det tycker jag, för han är ju fantastisk. Mm. Alltså han har lösningar på allt. Ja. Det är också sjukt. Mm. Älskar sådana människor som är så här, det är aldrig någonting så här, nej. Går inte. Nej. Då är han ju så här, men då gör vi så här istället. Exakt. Han är liksom lite ADHD-aktig. Ja. Tror du inte att han har det? Jo, 100%. Jag tror att bra människor har ADHD alltså. Doers. Ja. Ja, nu kör vi Mickey. Kör vi. Ja, nu händer det mycket grejer Mickey. Ja, det gör det. Och Andreas här. Ah, ja. Här nu, det händer väldigt mycket byggen på den här gatan just nu, ja. Så det är väldigt mycket... Det är lite kaos här tror jag. Precis. Mm. Du, jag måste säga att den här beställningen, Mikis, det här var en av våra trevliga följare som hjälpte till med. Ja, men så gud. Det är stort tack till Beijer i Uddevalla med samarbetet. Alltså det är här som är så otroligt. Västkusten samarbetar med Stockholm. Ah, för att få hit material till oss. Snyggt. Riktigt bra. Så det är Beijer Bygg-Ole i Saltsjöbo och Beijer Uddevalla. Ah, snyggt. Stort tack hörni. Ja, verkligen tack. Ja, vad säger du Andreas? Känner du manad på att börja med det här nu? Ja, men det känns skönt att kunna hjälpa dig och bli, få lite klart här. Ja, men det låter lysande. Det är någonting vi verkligen behöver också. Ja. Men det här är ju någonting också som skulle kunna sätta vår vänskap på spel. Ja, det skulle jag veta. Jag har ju varit där förr, men det brukar gå bra. Ja, men det är det lite. Vi har ju diskuterat otroligt mycket eftersom vi lärde känna dig och familjen. Efter vi satte igång och bygga och efter vi hade liksom upphandlat allting. Ja. Och jag önskar så mycket att vi hade lärt känna dig tidigare. Ja. Otroligt mycket. Och du har ju någonting som är väldigt unikt inom byggbranschen egentligen. Ja, men jag brukar säga att det är inte alltid helt lätt att göra det ni har försökt göra. Det blir ofta fel. Nej. Till de kunder jag träffar så brukar jag säga, har ni tittat på Husdröm och Grand Designs? Nästan alla, om inte alla, går över budget. Och även byggen som Slussen förbi från Stockholm, eller om man ska måla sitt sovrum, så går man över budget. Ja. Så det är något mänskligt med att man inte kan räkna rätt. Så är det, och även oss. Vi kan ju klippa in vad Micke sa här i första avsnittet. Ja, ja men 11 miljoner. Fixar vi det, Mikis? Jag vet inte. På riktigt. Jag har ju lagt över det på dig. Ja. Det är ju någonting du får lösa. Så är det upp till bevis, och så fuckar du upp det, då är det skiljer vi oss. Man har en budget och så vill man få in allting man kan i den budgeten. Och så, så gör kommuner också. Men vad är det som gör då att man går över budget? Nej, jag tror att man är optimistisk och verkligen vill få in en hel del i budgeten. Och byggare är också optimister. Jag är råoptimist. Jag tror inte det. Jag brukar säga att det finns inga pessimistiska byggare, för då sysslar man inte med bygg. Nej, det är väl så. Då lägger man ner. Och så vill man gärna gentemot kund visa att jo, men det är klart att vi räknar rätt och det här kan vi göra. Så på projekt där vi upplever att det kan vara svårare att räkna, men i en badrumsrenovering då kanske vi sätter den. Mm. Men är det ett stort hus eller en tillbyggnad eller en stor renovering, eller som i det här fallet där vi pratade om det, så brukar jag förorda någonting som vi kallar för 70-30. Mm. Så då är jag helt öppen och transparent. Vi brukar ge en väldigt detaljerad offert där vi visar och redovisar för hur vi tänker. Ja. Och sen är jag helt öppen med att jag är fortfarande optimist. Ja. Jag vet inte. Vi har försökt ta höjd. Oftast försöker vi ta höjd så att vi ska kunna under vår budget. Gör vi det så får vi 30% av vinsten. Och kunden får en 70% besparing. Mm. Och går över, då ska vi inte ha lurat in kunden i att hamna där. Så som det ibland kan bli för en bygge, att man säger ja, vi vet inte, men det bästa är att köra löpande räkning. Och så sitter kunden med hela risken. Skulle vi tro att någonting ska ta 1000 timmar, det tog 1100 timmar. Då får vi bara 70% av betalt på det som är överskjutande. Ja. Och det där var väl någonting. Det känns ju ändå värt att, eller det känns väldigt betryggande för mig också. Ja. För du vill ju inte heller göra den
grejen. Nej, man vill inte räkna Nej. Fel. Men ofta så försöker vi räkna lite högre då. Mm. Och jag tycker och upplever att då kan vi vara mer transparenta och ärliga. Ja. Det här tror vi. Sen har vi kunder där vi... Ofta när man tar in fler offerter, då brukar det spreta ganska mycket. Ja. Och det tror jag inte beror på att byggarna räknar, eller bygger olika snabbt eller långsamt, utan det är för att man gör olika estimeringar. Ja. Och vi försöker ligga i lite överkant med målet att komma under för att visa att vi har all estimering på att vi ska komma under. Ja. Våran morot är att vi tjänar pengar på det. Men skulle det vara så att vi också har varit optimistiska, då hade vi inte som syfte att lura kunden. Nej, precis. Och jag tror att många upplever att byggbranschen... Många känner sig lurade av byggare. Men jag tror inte att byggarnas syfte var att lura. Nej, jag tror inte det heller. Utan det är just det komplexa i ett husbygge. Det är otroligt svårt. Men det är ju märkligt. Jag menar, vad är det? Kiruna badhus, det är uppe i 1 miljard. Det skulle kosta 300 miljoner. Och jag menar, de som har räknat på det har väl byggt badhus förr och ändå hamnar man där. Ja, det, jag vet faktiskt inte vad det är som gör att fel. Det är väl något fel med bygg. Ja, så kan det vara. Svårt att vara upphandlaren där. sorry, Kiruna kommun. Ja. Riktigt säkert. Vad pappa är duktig. Ja, jätteduktig. Det känns ju nice. Ja. Kul. Hur känns det att dra igång det här? Jo, kul. Ja. Du sa att det skulle vara klart om 3 veckor. Ja. Och det stämmer. Ja, men det tror jag. Om allt lite på med material så ska vi ha det. Ja, jättekul. Vet du vad, jag har ett sånt genidrag. Jaså, kul. Jag tänker så här. Jag berättade lite om att vi är väldigt glada över att ha träffat dig nu. Men vi skulle vara ännu gladare om vi hade träffat dig när vi satte igång det här. Just det. Bara för att få, du kallar dig optimistisk, men jag skulle säga att du är ganska pessimistisk också. Ja, men jag har ju lärt mig efter att ha varit bygg i snart 16 år att jag är optimist, men jag måste förhålla mig till det. Precis. Så det jag tänker är att vi skapar en serie i den här serien. Ja, kul. I alla fall som ett test kan vi göra. Ja. Någonting som heter, ja, du har ju sett Arga snickaren. Ja. Men nu tar vi den brutalt ärliga snickaren. Så egentligen det jag skulle vilja söka efter är en person eller ett par som är byggherre då. Och i fasen att sätta igång med sitt bygge. Och då kommer vi ut, och framförallt du, att vi går ut i ett filmar och går igenom. Och är lite ärliga. Okej, och med de här förväntningarna. Ja. För alla går över budget. Ja. Och säkert, ja... Jag tror att vi kan hitta någon som också... Men det vore ju jättekul att kunna hjälpa någon och komma med lite input. Och... Eller hur? Har du tänkt på det här? Har du tänkt på det här? Har du det här? Vi hade ju behövt det, 100%. Men det är det jag menar. Ja. Nu har vi möjligheten att hjälpa någon. Ja. Vi med vår erfarenhet, Mickis. Ja. Och så Andreas med din kunskap. Ja. Vad säger du? Kör vi? Nej, men det kör vi. Hoppas. Kul! Så, då den som håller på med ett bygge som är på G att sätta igång och bygga och har egentligen gått igenom kalkylen och har sin budget klar. Det är dig vi söker. Men jag tar lite tid nu va? Och gå igenom vad ni sätter igång med. Ja, men jag var ju här ute lite innan och vi tittade på vad ni vill göra och kom med lite input. Nu har du dragit ut allt virke, ser jag. Ja, Micke släppade ut allting. Men det ni ska göra då, ni har ju ett utrymme ni inte ville se. Precis. Så en trappa här då. Ja. Så nu får ni lite trappor upp. Stänger för så det blir en kjol på altanen. Ja. Och så fortsätter den upp. Och då tyckte väl jag att det kanske var snyggare att ni hade samma förstånd som fortsatte in och blir ett räcke. Ja, precis. Det kommer bli väldigt snyggt, att den kommer vara löpande då. Upp. Det blir nästan som de grejerna som står där, bara att de har ramlat nu. Ja, det ska inte vara snett. Kanske funkar det också. Nej, men vi gör det rakt. Det kommer, jag tror det blir stilren. Ja. Framförallt som huset är ritat. Precis. Och sen har jag inte berättat. Morsan, farsan och brorsan kommer ner också. Ja, kul. Ja, men det blir skoj. Och vi kommer ju sätta igång med planket på baksidan. Så det kommer vara full fräs här. Då får ni fråga också om ni behöver lite hjälp. Ja, men det var det jag tänkte, att det är lika bra att vi gör det medan ni är här, så kan man alltid liksom diskutera, gör inte så, har du tänkt på det här och det här och det här? Ja, riktigt bra. Brutalt ärliga snickaren. Ja. Den är fin.
på hur högt man är. Kommer man in här under då på något sätt? Ja, men jag tänker att ni kanske får ha en lucka. Här blir trappan, så här är det lite svårare. Så då kanske man ska göra en lucka på andra sidan. Jag tror det. Det blir bra. För det vill man ju. Verkligen. Oj, här var det ett hål. Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vill fånga någon i natt? Vem då? Nej, jag men. Någon liten person i alla fall. Intressesmurfen. Ja, intressesmurfen kanske kan ramla ner här. Ja, men vi är väldigt glada, Andreas, att du är här nu och hjälper oss bli klara med det här. Jag tycker så blir kul att hjälpa er också. Ja. Kul. Väldigt, väldigt skoj. Så ni som tittar kommer att få se väldigt mycket om det som händer här. Kul! Kul! Äntligen! När man får oväntat besök! Oj, oj, oj! Är jag med i superbloggen här? Nu är du det. Va? Hej, jag heter Hugo. Jag är 34 år gammal. Bosatt i södra Stockholm och jag älskar att leka med hästar. Ja, men kan du berätta vad du gör här? För du ringde mig bara. Vi håller på att spela in en reklamfilm för Clean Drink. Och vi behövde ett lyxhus. Och sen så fick vi ett sent avhopp på ett lyxhus. Och så tänkte jag, vem mer har ett drömliv med ett lyxhus? Och då tänkte jag direkt, ding, byggmark. Ja, men du ser. Så, nej, men det var egentligen så det var. Och det är fantastiskt att vi får vara här. Verkligen fint hus, otroligt. Ja, okay. Och jag förstår att du har haft en bra karriär som skidåkare. Det har inte, det har snurrats in en del. Ja, men det är ju det. Så är det. Det är absolut inte bara banken och Micke som äger det. Men, nej, men vi var och vi åkte lite helikopter och lite Rolls Royce. Så idag har jag fått smaka på det ljuva livet. Och så nu är jag här, så jag ska ta över er säng också. Jag längtar till att få se resultatet av det här. Kul att ha dig här! Tack bror! Kul! Kul! Det var en väldigt rolig inspelning. Ja, det var det. Det måste vi se sen. Ja, men verkligen. Då skulle du släppa den här före det här avsnittet kommer ut. Mm. Förmodligen. Förmodligen. Så det har ni kanske sett på TikTok. Ja. Nu ska jag in till stan och göra en live med Sandra Mall. Ja. Vilken tid var det? Klockan 6. Då ska jag hooka upp på den och skriva lite. Det blir jättekul. Kul. Men nu är vi igång, Mickis, igen. Ja. Hur känns det? Jättebra. Ja, det känns så bra med Andreas. Liksom. Jättebra, men han tycker att han är så himla, ja, men enkel att prata med och att det är så enkelt med honom. Ja. Alltså, så här, man kan vara rak med honom. Precis. Och det gillar jag. Det är inte alla människor man kan vara det med. Vissa kan ju vara lite så här, jag har ju också ganska jargong med vissa. Och vissa som inte tar den blir lite så här, typ lite rädda. Men inte Andreas. Nej. Han är ju samma jargong som jag. Exakt. Så det är skitkul. Verkligen. Mm. Och det jag gillar med honom, att han, alltså den offert vi fick var ju otroligt spesad. Ja. Han har koll. Ja, och vi har gått igenom så mycket bitar, tänkt på det här. Mm. Så jag har stort förtroende för Andreas. Jag hoppas att det är någon av er som också, vad säger man, applyar. Ja, vi vill ha den här hjälpen. För oss hade det varit guld värt. Ja. Guld värt. Och jag tror det kan vara ganska bra att kolla på också. Mm. Alltså så här utbildande. Verkligen. Det tror jag. Ja. Hörrni, ni får ha det gott till nästa gång. Ja, vi kommer att filma mycket nu. Så nu får ni hänga nu med. Blir det väldigt mycket. Mm. Och så blir det kul att morsan, farsan och brorsan. Ja, jättekul. Det blir kul. Bra. Hej.